Stopp. Vad? Det där tecknet. Det betyder att det onda du inte sett. Det är alltså inte över än. Huset skakar. Därför är SOS. Varför tog du med det? Nina sa att du skulle lämna tillbaka den. Förlåt. Får jag se den? Ser du? Det är ingenting där. Vad är det här då? Abbe. Vad är det där för något? Här får jag. Nej, eller jag vet bara att hon var flygrädd. Det har jag gjort. Sen såg jag inte känt någonting. Han verkar på flygplatsen, han var helt skakig och när vi skulle åka från och när vi gick från kärlekskammaren. Bara det att han var lite rädd och så att han inte ville att klubben ska uppgöras. Undrar vad det kan vara. Vad är det här för något? Gralen, korset, horusöga, innehållet i flaskan, halsbandet, handen, giftig sten, gudinnan Isis, Isis tår. Vad är det? Bidrar på fredagbordet. Om inte du pratar med Nina och Fabian om det så går jag dit. Nej, vi kan inte berätta det här. Vi kan inte berätta det här för dem. Då har du morgon på dig. Okej, vad säger förväg? Du kommer inte bli utkastad i klubben. Jag berättar. Vilken bok ska jag läsa? Vi kör den här.
Hej. Hej. Vem är du? Johan. Jag heter Johan. Nora heter jag. Ska du bo här? Nej, det här är inte mitt rum. Jag brukar bara kolla hit. För jag vill ha det här rummet. Jag har vindsrummet. Som är... Ja. Okej. Okay. Men varför vill du inte bo på vindsrummet? Nej, jag vet inte varför. Är det bara för att det spökar eller är det bara läskigt? Nej, jag tror inte det spökar dig. Ja. Jag ska lämna dig fred. Så du får vara lite skönt. Fabian! Nina! Vad har du med dig? Jag hittade den på gatan och då tänkte jag kan väl ändå ta in den så. På gatan? Okej, ja, jag tog in den. Så. Vad gör du här förresten? Jag vet inte. Jag ville bara... Kom. Vad är det, Amber? Hej. Okej, det är så här. Det är inte ens illa. Amber. Okej. Tack, Amber. Är det här illa nog? Är det skrinet från kammaren? Abbe,